Vård- och omsorgsprogrammet är ett yrkesprogram. Det vänder sig till dig som vill arbeta inom hälso- och sjukvård, psykiatri, äldreomsorg och med personer som har funktionsnedsättning. Du lär dig om hälsa, ohälsa, funktionsnedsättning, medicin, pedagogik och psykologi. Du lär dig att bemöta människor på ett yrkesmässigt sätt. Idag ska vi prata om vad man gör om man hittar en person som är medvetslös. Jag har alltid varit intresserad av vården och jag har alltid tyckt om att hjälpa människor. Så jag valde vård- och omsorgsprogrammet för att jag vill göra skillnad. Och sen att det finns yrkesmöjligheter gjorde också mitt val mycket enklare. Att jag vet att jag kommer att ha jobb om 10 år. Hallå, vakna. En vecka på vård- och omsorgsprogrammet är, vi har vårdlektioner varje dag. På måndagar har vi bara vård och då är det mycket, mycket praktiskt. Och sen har vi alltemot sociala ämnen till de mer praktiska. Och sen så har vi de här ämnena som alla har, engelska och matte. Men man ändå har vård varje dag, det tycker jag är bra. Om du vill läsa vidare på högskola och universitet har du alltid rätt att läsa de kurser som behövs för grundläggande högskolebehörighet inom programmet. Men tänk på att flera högskoleutbildningar dessutom kräver särskild behörighet. Jag tror jag kommer använda matematiken väldigt mycket till att mäta ut liksom mycket mest milliliter och deciliter och sånt. Och det är väldigt viktigt till dropp och sånt. Efter att jag är färdig gymnasiet så vill jag att fortsätta vidare på universitet och där vill jag plugga till tandhygienist. Min framtidsdröm är att jobba som akutsjuksköterska just nu, men man får se mycket olika saker under de här 3 åren på vård- och omsorgsprogrammet så att man hinner ändra sig många gånger, men det är mitt mål just nu. Jag vill bli socionom och starta ett behandlingshem. För jag vill hjälpa andra. Jag valde det på grund av att jag älskar att vara med människor. Prata, ta hand om dem. Jag har alltid velat bli barnmorska. Vård- och omsorgsprogrammet utbildar för olika yrkesområden. Prata med studie- och yrkesvägledaren så får du veta mer. Som elev var på en APL-plats, alltså det är det roligaste under året. För man har förberett sig i metodrummet och fått testa alla de här sakerna. Och det känns onaturligt att borsta tänderna på sin klasskompis. Och sen så när man kommer till praktikplatsen och får göra allting på riktigt och med en riktig person som faktiskt behöver hjälp, det är underbart. Det är bemötandet, att få komma in på morgonen till en tant och bara god morgon och hon skiner upp och blir jätteglad. Det är det absolut bästa. En elev lär sig allt som man ska göra när man jobbar som en undersköterska. Bemötande är otroligt viktigt. Och de boende får också se ett nytt ansikte och fråga ut dem lite. Så det är positivt för alla parter. Möjligheterna är många efter gymnasieskolan. Tänk efter vad som passar dig. Skolorna erbjuder olika inriktningar och kurser. För att få veta mer, titta in på Skolverkets webbplatser. Du kan också kontakta skolan som du är intresserad av att gå på eller prata med din studie- och yrkesvägledare. Efter gymnasiet så drömmer jag om att jobba och resa. Jag vill jobba jorden runt och att ha de här möjligheterna att jag kan jobba i Afrika om jag vill. Att det finns jobb vart husan jag vill. Det gör mig jätteglad.